tänkte visa lite vad det var för någonting. Först två stycken skyddsfodral. Jäkla massa fullpirater här faktiskt. Contra Hard Corps. Thunder Force 4. Our Ghouls and Ghosts. Dumpster Heroes också. Till Nesset, en strömadapter, en SCART till NES, ja, det är vanlig komposit till en SCART-kabel bara. Inget fancy sådär. Lite fler fulpirater då. Turtles, The Hyperstone Haste. The Lost Vikings. Castlevania Bloodlines. Här har vi en SCART-kabel, RGB-kabel till GameCube PAL, speciellt för just GameCube PAL. Jag är lite intresserad av att se hur om den här skillnaden är hur krisp bilden blir med den vanliga som jag har och den här. Slutligen två till fullpirater till Mega Drive.
ett stycke Rocket Knight Adventures. Och ett stycke Alien Soldiers. Yes, har fått lite mer godis från posten. Så vi öppnar och kollar. Nice. GameStop. Se vad de har bjudit på. Ja, precis, kan jag visa det. Yoshi's Woolly World. Lego City Undercover och Captain Toad Treasure Tracker. De skulle vara helt nya. Brukar inte nya spel vara inplastade? Jag köpte specifikt nya. Varför vill jag ha dem nya? Den här köpte jag vanliga utgåvan, inte den här Nintendo Select. Så de tar lite mycket frihet där, de där GameStop. Thank you.